Hej, jag heter Kristoffer Sandberg. Jag ska prata om ett live som heter Gertruds möhippa som vi inte har kunnat säga så mycket om, men jag vill ändå kunna ge lite information nu. Jag började med live 92, så att jag har hållit på ganska länge och gjort även spel i den här berättelsevärlden förut, fast på helt annat sätt. If you don't speak Swedish, this is a LARP called Gertrude's Bachelorette, and I'll be happy to tell you more about it afterwards in English. Gertruds möhippa utspelar sig alltså på en möhippa som är ett sånt där klassiskt tillstånd som vi alla känner igen, som kan vara kul men också lite jobbigt. Just i det här fallet kommer det vara ganska jobbigt efter ett tag. Jag tänkte illustrera med ett antal sms mellan några av karaktärerna innan livet. Hamlet i olika utföranden i live-rörelsen i snart, ja, mer än 15 år. Så där såg det ut med Riksteatern 2000, som jag inte var med i men som skapades och som sedan utvecklades vidare för 10 år sedan ungefär till Hamlet inifrån under Vita Bergsparken. Och sedan förra året på Helsingörs slott där såklart själva berättelsen utspelar sig i originalpjäsen. Så ska vi inte göra den här gången. Vi har skrivit en ny upptakt till Hamlet som kommer äga rum på en stor institutionsteater i Stockholm där man får tillgång till teaterrummet på ett sätt som man absolut annars inte kan. Vi kommer jobba med en slags white party. Ni klär er helt enkelt helt i vitt och är några av Gertruds närmaste vänner och vänner. Designen kommer delvis ske samman med BSM Fält som kommer göra Gertruds, delar av Gertruds kostym. Och som vi pratar med så mycket vi bara kan för att låna hennes geni till detta. Och vi, anledningen till att jag nämner det här nu utan att säga allt, till exempel vad det är och så, det är att vi kvoterar, det vill säga håller ett antal biljetter till er liveare som vi såklart vill helst ska ta alla roller. Så att ni kan komma till mig så kan ni få ställa upp er på någon slags önskelista där. Och bland annat hovrollerna är sådana att man får utveckla sin kostym i samarbete och komplettera den med delar ifrån teaterns kostymlager tillsammans med teaterns kostymörer. På denna möhippa deltar även den fasta ensemblen på den här teatern i vissa roller. Så att ni kan mejla mig på info@company.com eller prata med mig nu under prolog. Jag tror att det kommer bli ett fantastiskt arrangemang. Tack!